Jag tror man ser Österbotten bättre när man ser det på avstånd åtminstone. Som författare, romanförfattare, så tror jag att jag behöver ha det där avståndet i tid och rum. För att, jag menar det gamla klassiska talesättet att man inte ser skogen för bara trän när man är inne i skogen. Det är först när man liksom stiger, drar sig en bit åt sidan, kommer ut från skogen, då ser man att det är en skog. Kunde vara, om man ska uttrycka det konkret, det var, kunde vara närmare mellan Närpes och Stockholm än det var mellan Närpes och Malax på en tid när man tog sig med båt över havet, men det inte fanns några vägar, för det var ju skog som skilde de här ådalarna åt. Så jag tror att egentligen så har vi ju närmare till Stockholm än till Helsingfors från Österbotten. Det beror på språket, men det beror, tror jag, också på starka historiska traditioner. Vava Styrmer brukar säga det, att det växer poesi i Österbotten. Och det gör det verkligen. Alltså det är ett landskap där det skrivs oerhört mycket. Höstens finlandssvenska bokutgivning så har vi åtminstone tre breda romaner skrivna av österbottniska författare och som utspelas i det landskapet. Det handlar om naturligtvis en språklig situation som ju är naturligtvis också speciell för oss finlandssvenskar. Nämligen det att svenskan ju är, på många håll i Österbotten är ju svenskan majoritetsspråk. Det handlar alltså också om dialektens väldigt starka position. Dialekten lever ju fortfarande i Österbotten. Det är alltså inte något språk som bara liksom används i revyer och när man gör byrallor, utan det är faktiskt ett välfungerande vardagsspråk. Det finns massor av berättelser i Österbotten.